Känn skillnaden med en greppstrumpa från Skillsocks. Använd rabattkoden på skärmen så får du 20% rabatt på ditt köp. Länk i beskrivningen. Hoppar den med bollen under kontroll för första gången. Släpper ut på Jas. Som trär in 2-0 för Hammarby. Vi håller bollen och gör det också. Vi kommer inte åt den bollen. Med Khalili. Så är det ja. Så att, kommer bra löpning. Här kommer Jas. Och får in bollen snett in och bakom. Det är mål! Jas vänder bort Wålemark, helt lätt såg det ut som. Då Battanero hittar den där luckan. Jas, Battanero, Jas! Och skottet! Det går i ribban! Om han har Jas! Vilket avslut. Jas. Och det där, det blir mål! Det blir mål, Hammarby! Evo, još jedna lopta je na rubu 16 terca. Lövqvist. Nej, svag hörna igen. Skottet kommer. Titta! Titta på det där! Det där kan vara årets mål i Superettan. Och det är Mjällby som tar ledningen. Bra startat. Ja, Jehals på språng och han hinner först på den bollen. Andersen. Ut till Jas som i vanlig ordning fyller på och ser till. Jas. Och bra nick i mål! Elbosedi. Ja, så man vridit ut och in på Kalmar försvaret, fått dem att flytta hela vägen till det här inläggsläget för Gustafsson. Det är 2-0 för Mjällby. Ja, det är helt fantastiskt från början till slut. De har en kontringsmöjlighet, behåller bollen inom laget, spelar den. Och faktiskt. Ja, man brukar säga det till exempel om Sebastian Larsson. Det är klart att han är jobbig möte, han är bra. Kjulesson väldigt duktig på. Titta gärna vidare på det. Bojanic, Matko släpper, Jas in, Ludvigsson skarvar och 1-0 för Hammarby! Här är han, in i straffhållet nu. Och passningen är bra där också. Wingbacks, då är det svårt ett 4-4-2 att få ordning på pressspelet riktigt. Jas, nästa inlägg och där har vi 1-0 för Mjällby AIF. Där AIK slår bort en boll på mittplan och omställningen kommer blixtsnabbt. Och det är klart att det är Moses Ogbu som gör mål, fjärde matchen i rad. Och just det vi pratar om. Khalili är på rätt sida. Två hästars lopp för bara ett tag sedan. Och titta på Mohana Jas. Min på vänsterkanten här, Bojanic petar den vidare mot Akam som vänder runt och avslutar. Och Diawara lyckas inte hålla bollen och här kommer nytt läge för Hammarby. Fullt intressanta dubbelmötande där. Jas frispark mot bortse. Fodersson är där. Till vänsterfot. Bra start på den andra halvleken från Hammarby. Bojanic in centralt där och gett effekt direkt känns som. Milojevic såg vi i medelkant i bild där just nu på väg mot första tre poängaren som Hammarby tränare. Ska de sätta spiken i kistan här då? Jeppe Andersen. Jeppe Andersen! Zelu domaćin nakon 37 minuta igre ima jedan. Mora sad, naravno, još Čukarički više riskirati, otvara to puno prostora.
Ja, den passningen är bra. Mohamed Yas rör sig. Och här kommer ett jätteläge för David Akam som klipper till. Och det är en bra räddning! Lycken till slut upp mot Yas. Ludvigsson och Svedberg på väg fram. Och här kommer ändå läget. Mm. Och här kommer reduceringen. Det är Matsko som gör målet. Och då är det... Laget nu ser ut att tappa boll. Vilket gör då att det finns gott om plats för Hammarby centralt. Och sen hitta in de här bollarna på Ludvigsson som löper in i djupet. Och här kommer Salmani för 2-1 Hammarby! Det är faktiskt en rejäl plusvariant där ute. Acka med avslutet, skottläge. Mm, jag har tickat in i... sista tilläggsminuten, får se om domaren Ehti får... stor värvning. Och här då, Hammarbys hörna. Ja, det kommer 1-0-målet för Hammarby! Och det är Gustav